En förfärlig historia. Det är julafton och Anton och Sara och, Olivia står och väntar på mormor och morfar. Och där kommer de med julklappskorgen. Och minsann är den inte alldeles full. Och Anton som varit så orolig för julklapparna. Mamma hade nämligen sagt att i år skulle hon minska ner på julklapparna. Ja, de var helt enkelt tvungna till det nu sen de skaffat huset. Mindre med klappar skulle det bli och bara förståndiga saker fick de önska sig. Men det där hade gjort Anton orolig. Vad skulle det bli för en jul? Och när mamma sen föreslagit att hela familjen skulle önska sig en trädgårdsmöbel av mormor och morfar, ja då hade luften alldeles gått ur honom. Han kunde inte för sitt liv tänka sig att stå på skolgården i januari och säga att han hade fått en trädgårdsmöbel i julklapp. Men det var ändå inte det värsta. Nej, det värsta var att han inte sett till en enda av mammas julklappar. Och han som annars är så bra på att hitta hennes gömställen. Ha, ha, där lurar jag er allt ordentligt. Jag har haft alla mina julklappar hos mormor och morfar, skrattar mamma. Och nog hade hon lurat dem alltid. samman står de nu vid fönstret. Och där kommer de med korgen, prosten först, först förstås. Sammanbiten och bister travar han på i snöyran med persianmössan neddragen till ögonbrynen. Och efter honom kommer prostinnan. Som en vante far hon hit och dit i snömodden jag tänk att det skulle bli snö i alla fall till jul. Egentligen skulle de ha delat ut julklapparna hos prostens för de har ju doppat i grytan där idag. Men så fick de för sig att de skulle vara här istället. Så när prosten och prostinnan varit i julbönen var det bara att ta korgen och traska hit. Nej, ni skulle ha tagit en taxi, säger mamma när hon öppnar. Nej, tack. Vi tar ingen taxi. Men ni kunde ha kommit och hämtat oss, säger Frosten. De ställer ifrån sig mangelkorgen och nu blir det trängsel i tamburen. Paket, säger Sara Olivia och vet plötsligt inte på vilken sida av korgen hon ska stå. Hon tror förstås att alla paketen är till henne. Men Anton vaktar henne noga så att hon inte rör någonting. Nu ska vi dricka saft först förstår du, säger han. Och det ska de göra.